Missnöjesbistra vintern har nu vänts i härlig sommar. Och vår jorska sol. Och alla moln som skakats runt vårt hus har djupts begravs i oceanens sköte. Kring våra änen strålar segerns krans. På vägen hänger sysslolösa svärd. Vårt vapengny har vänts i vänlig samkväm. Vår krigsmusik i dansens veka toner. Krigsgudens barska drag har slätats ut. Han stiger inte mer på pansrad hings till skräck för fiendernas fega hop. Nej, men svävar lusterlyck till jungfruburar och lys till lyttans vällustfyllda klang. Men jag, som inte skapts för lek och glam och för att tiga spegeln av dens gunst. Jag som blev präglad grovt utan talang att fjäska för var vild och villiktös. Jag som bedragits av en falsk natur på kroppen och anletsdragen jämmot. Vanskapt i förtid, knappt halvgången ens, utvräkt i denna värld att andas där. Så hemsk, så olik andra människor, att hundar gnyr vart helst jag linkar fram. Jag har i denna tid av flöjtens frid som enda nöje, enda tidsfördriv, att gå och se på skuggan av mig själv och älta om min vanskaphet. My lady. My lady. Ser ni? När jag nu inte kan ta älska roller, då har jag bara att bli skurk istället och hata dagens tomma glättighet. Svek har jag planlagt, farliga försott, med dunkla profetior, drömmar, brev, att hetsa kungen och brorklärens hopp i dödlighet den ene mot den andra. Och er kung Eduard, lika hederlig som jag är listig och förrädisk falsk. Då ska broder Clarence fängsla ännu denna dag för att det spots att en med namn på G ska störta kungens ett i största V. Döll dig i min tanke. Clarence kommer hit. My lord.